Thank you.
che le mie amiche sono andate a trovare tutte le cose. Yes, sir!
Kristianstad, den andra kvalitet utvisas på nummer 34, Ludvig Kjusel i Kallingsberg, 2 minuter varje. Thank you.
Thank you.
Andra perioden slutar 2-1 till Flemingsberg med skotten Flemingsberg 19, Tullinge 5.
Det är den runden slutar 0-0 och med skottande Flemingsberg 5-0.
Vi tackar spelare, ledare och domare som har tagit sig hit till Vishjärtans sportcenter och